YouTube! Välkomna tillbaka till ett nytt Minecraft avsnitt. Idag ska vi in i Nether, min sanna då. Ja, jajamän, sir. Vi ska försöka hitta Netherite, vi ska hitta några sån här mobs och grejer. Vi ska kolla läget liksom nu när vi har gear och grejer så vi kan kriga alltså. Japp. Detta är avsnitt 13, så att ni som gillar våra Minecraft-avsnitt, tum upp. Det första ni gör alltid. Och prenumererar ni inte så gör det, för typ 80% prenumererar inte, så klicka på prenumerera. Det kostar ingenting! Och det supportar oss. Ja, och förra avsnittet när jag byggde torn, det står ju på paus nu. Så... Ja, tornet kommer vi till nästa gång, så vi ska börja enchanta. Ja, jajamän, jag hoppar in. Hoppa in. Vi har ju inte varit här nere på skit länge. Nej, vi har varit ett avsnitt alltså. Det är nästan som man har glömt bort att Netherrealms finns. Okej, vill du veta en sak? Vi skulle tagit med oss torches alltså. Vänta, jag har torch. Ja, kan du sätta upp där vi springer så vi hittar tillbaka? Ja, jag sätter det i min offhand. Jag har lärt mig så här tricks på Minecraft. Det är att man alltid sätter det på vänster sida. Ah, och sen när man ska tillbaka så ska man gå på höger. Ja, var fan ska vi då? Finns det ett koordinat här? Nej, men alltså vi har ju inga... Nej, men skojar du eller? Hallå? Vart? Vad fan är det här? Är det Nether Fortress? Nether någonting? Fan, jag ser ju ingenting. Är det mörkt här inne eller? Nej, det är ljust. Va? Vänta, jag måste ändra brightness. Men ser du inte att det är ett jävla slott här typ? Vänta nu här, bright... Det kommer göra grisjävel. Kom. Jo, jag ser slottet. Men jag vet inte fan vad. Ja, men jag vet inte vad det är. Men vad är det för någonting? Kom, så ska vi kolla. Jag tror det finns såna här grisar där. Jag hittar någonting nu. Blackstone. Vänta, ska inte vi ha guld med oss in här? Jo, men vi får döda grisar. Oh, jag fick achievement. Ja. Hej, YouTube, vad är det här? Är det Nether Castle eller? Är det nytt i updaten eller? Nej, jag har ingen aning. Jäklar vad dåliga items vi har. Vi måste ju hitta Netherite alltså. Ser vi någonting här eller? Hur ser Netherite ut? Hej, vad fan är det här? Jag hittade ett looting iron sword. Gilded och sen en music disk. Bone block, det var ju snyggt. Ja, det är bra. Det använder man för att hitta typ nether, andra nether-grejer. Ja, jag tar med allting, så. Vad fan finns det mer? Finns det mobs, eller? Alltså, om vi finns det så här koordinater där man ska hitta netherite. Alltså, finns det så här, precis som diamond, nej, typ 11? Ja, mellan typ 11 och 15. Men alltså, de är jätterare, så att man kan antingen bygga så här TNT-sprängarmaskin eller så får man gå ner med sängar eller grejer, typ. Alltså. Kommer ja, du vi har ju så sängar. Kollar vi. Ja, jag vet. Jag har aldrig fattat det där med sängtricket. Nej, jag kan visa det sen. Har du gjort innan då? Ja. Men jag tror vi ska bygga upp och kolla om det finns mobs här. Oh, här är kistor. Här är en till med. Japp. Jag fick achievement. Hej, netherite! Scrap fanns i kistan. Va? Första, jajamän. Oh! Hej, netherite, GG. Här är ascoolt spectral arrow. Det är typ guldpilar. Har du sett det eller? Jag kommer till dig. Vart är du? Högst upp. Gold okay, nugget, guldpilar, massa guld. Men alltså det finns ju någon pilar eller så här bow som man kan skjuta oändligt med skott i. Undrar om det är det? Nej, det kan det inte vara. Eller? Nej, men det är fortfarande skott i... Men där alltså, är du högst upp? Nej, okej, jag kommer. Kan man slå sönder lådorna? Nej, men du kan ta med dem. Oj! Trillar du ner? Oh my god, jag hade min totem. Åh, vad rädd jag blev, mitt hjärta, Kevin. Så du dog? My god. Nej, jag dog, men jag hade min totem. Shit, YouTube. Så egentligen dog du? Oh my god. Åh, pallat att du slösade upp totemet. Ja, det gjorde du ju förra gången helt i onödan, jävel. Ja, det var fan du. Nej, alltså jag hade en vattenbucket, jag kunde ha lagt den. Oh. Hur ska man hinna det? Jag vet inte. Och jag ska binda nu min vattengrej. Alltså om man trillar ner då ska man bara slänga vattnet under sig direkt. Ja, amen. Ja. Oh my god, jag är högst upp nu. Shit, vad rädd jag blev, Kebbe. Okej. Detta är nog inget fortress, tror jag. Jag hör någon gris. Ja, kom. Vi kan döda dem. Här. De sitter fast. Nej, de slår. Vänta, de slåss. Jag dör. Jag dör. Nej. Men kom in hit för fort igen bara. Men vadå, jag hade ju guld i vägen. Va? Va?
Vadå? Var hittar du dem? Ja, jag vet inte. Någonstans. Ja, men vad fan. Varför ska alltid jag dö? Hur skulle jag klara det? Jag bara kollar läget. Alltså, YouTube kommenterar Kebbe rippas. Ripp Kebbe. Alltså, jag levlar ju aldrig. Jag kommer aldrig kunna enchanta någonting. Jo, men vi kommer bygga en XP farm sen. Alltså, jag vet fasiken nu jag hittar tillbaka till mina grejer. Nej, men spring bara. Du har haft 5 minuter på dig. Eller 10 minuter på dig. Här är en till grisjävel. Här är de. Oh. Här har snutt mina grejer. Okej, okay, jag kommer till dig. Vänta. Kan jag ge dig koordinator? Nej, men alltså, jag kommer se dig snart. Lugn. Ja, jag kan slå dem här med händerna. Ja, men vänta, jag kommer. Okej, okay, jag kommer. Vänta. Jag buxar dem här uppifrån. De kan typ inte nå mig, så jag kan slå dem hur jag vill. Men jag kan hellre ta mina grejer. Jag kommer, vänta. Vänta, så bara se vad fan det är. Kan man ens döda dem? Det händer, va? Nej, jag tror inte det, va? Okej, ser du mig på kartan, eller? Aj, vad fan. Vänta, jag går ut. Jag dog. Ja, jag kom igen. Fan! Vad fan är du, då? Ja, det är skitsvårt. Kan du komma till ingången, då? Ja, jag kommer se det. Vänta. Jag kommer springandes nu. Vänta, jag ska bara sluta så att jag inte dör. Vänta. Fan, men jag är så stressad nu för mina grejer inte ska försvinna. Jag vet exakt vägen härifrån han är. Jag kommer inte. Okej, vart ja, var där, kolla du? Här vänster och höger. Kolla höger. In här. Ja, vänta så kommer jag. In vart? Vad fan tog du ser mitt namn. Kom. Nej. Här. In ingången. Okej. Ja. Nej, det är fel väg. Det är fel väg. Tillbaks. Ja. Vänta, var det rätt? Jo, det var rätt. Och sen höger här. Det där. Vänta. Kanske inte här. Jo, här är det. Nej. Här är det. Okej, lugn. Nej, här var något alls. Men va? Har du tappat bort var du var? Ja, vad fan var jag nu då? Här. Eller? Här. Jag dödade dem. Snabbt, annars tar de mina grejer. De kan inte slå där ändå, så du kan slå längre fram. Åh, oh, det ligger ned right, lugn. Nej, ner. Så! Ey, vi fick ned skräpkabbe. Fick du dina grejer? Japp. Ey, du fick nether, eller vad heter det? Netherite block. Fick jag? Tappa inte bort den nu. Ja, tappat. Ey, netherite brick hade de. Nether brick med. Vad är det som händer? Hur ser du det? Jag har plockat upp det. Ey, vi kommer kunna få asfeta grejer nu, Gabbe. Nice! Okej, ta på dina grejer och hila. Nice att vi hittade. Vet du hur fett det är, eller? Vad fan är resten då? Det känns som att det borde vara fler. Det här är nether scrap. Det är det man gör nether brick med, tror jag. Jag är inte säker om de här bricken är rätt. Men scrappen använder man för att göra netherite vapen och alltså armor. Det är det bästa alltså. Men vad är det man minar upp då? Det är alltså block som ser ut som bullar. Bullar? Okej. Okay. Ja, kolla om du har ett bullblock. Nej, jag dör. Dör du nu igen? Ja. Hur fan kommer jag upp? Nej, jag dör. Hur kommer jag upp? Hur kommer jag upp? Hur fan kommer man upp? Alltså, det är helt sjukt. Nej, det är ju... Alltså, vad fan, nej. Du är mina grejer borta, va? Ja, nu är det borta. Jag kommer tillbaka så ska vi kolla in Netherite-grejerna. Nu har vi i alla fall ett fortress eller någonting här. Det är sanslöst. Det här är så jävla bra content alltså. Fan. Varför är det alltid jag som dör nu? Det är alltid jag i den här jävla nether-skiten. Då kommer man upp därifrån. Jag fick panik. Nej, men alltså du kan inte komma upp om... Alltså det är för djupt. Kan du man måste inte sätta blocket typ på något sätt vid sidan om? Nej. Du så måste man är död automatiskt? Alltså, jag tror att du måste titta under och sen sätta det på rätt ställe.
Oh, en kista. Nice. Diamond shovel med silk touch. Nice, det är... Ja, shovel är inte jävla bra, men... Nej, men en silk touch är ju skitbra. Nej, nether. Vänta lite nu. Silk touch är den bästa. Nether brick. Ja, man är typ inte någonting med, tror jag inte. Jag tror inte man gör något med nether brick. Nej, du jagar någon grej som jag kommer att utforska lite mer. Nej, jag kommer dö igen. Ja, så vi fixar lite vatten bara, jag kommer. Jag är död, han one-shotade mig. Du kunde nog lagt vatten. Nej då, fet gris. Ja, jag vet. Vänta, hur kommer jag? Kan han hoppa över här? Nej, det kan han inte. Sopa. jag kommer nu. annars får du springa hem nu och plocka upp nytt gear som vi har. Alltså diamond-grejer. Ser du mig eller? Ja, jag kommer. Vänta. Alltså det här avsnitt, det är guld, kan man säga. Fan. Det är kaos. Nej, jag dog. Vad gjorde du nu då? Jag trodde jag kunde hoppa över. Ja, men jag är där du var typ. Vi ska kolla om det finns mer grejer här. Ja, jag ska ta vår reservvapen och sånt. Gör det. Fan med. Det tror man att du har enchantat något nice. Jag tror att vi har tattat allting här nu alltså. Så, nu är jag redo. Ja, ska vi utforska lite mer nu? Eller har vi hittat mer så här sjukt ställe? Japp, det kan vi göra. Kan jag hoppa där? Nej, jag vågar fan inte dö nu heller. Så att båda vi dör. Har du någon shovel till mig? Shovel, ja. Nej, men det finns i lådan i källaren. Vad är den då? Kolla någon låda där bara så finns jag det shovel. Jag behöver den nu. Oj, jävlar. Nej, men då har jag ingen shovel. Vi kan... Vill du ha mat, eller? Ja. Det är ju någon gris jag vill kvar, men vi kan springa vidare. Du skriver upp koordinaterna, va? Yep. Du har inga skor på dig, brors? Yep, vi hade inga mer diamonds. Jaha, jo men någonstans, men vi har så jävla många lådor, vi måste sortera grejer. Okej, så att om du farmar dem nu, ska jag visa. Kom. Nej, Jonte, fan vad kul, han dog typ 5 gånger. Kan du skriva hur många gånger Kebbe dog? Alltså det är riktigt. Vi kan kolla här, vi är på 54 folk, nu så. Folk måste tro att jag är noob. Alltså, du är ju noob. Nej, det är jag inte. Du är ju skitnoob. Lika noob som när du fuskade på våran byggtävling. Jag fuskar inte. Akta dig för lava, Gabby. Akta dig för lava nu så att du kommer att lava vid... Jo, tack. Yes, thanks you. Vi är på... Här vill man ju hålla en torch, du har inte det. Nej. Har du ingen torch? Nej, men här är lava. Akta. Ja, det var... Åh, du. Men det där är safe, eller? Ja, men inte gå på dem bara. Vi är på 29. När vart skulle vi? 11, typ 12. Så jag tror man behöver 3 eller 4 stycken alltså netherite-block. För att... Nu blev det ljust. Alltså vi har sån dålig pickaxe. Det hade gått så mycket snabbare än enchanta först. Ja, här är vatten. Nej, vatten kunde inte vara. Men vad fan, det kommer vara. Oh. Här, dom får du XP av. Det är de här man gör snygga... Man har snygga... redstone-grejer med. Ja, de här har man för att göra snygga block med. Så här vitt, helvitt. Mm, ja. Man vill göra något nice hus. Quartz. Okej, nu 12. Här kan vi börja farma typ. Ska jag lära dig trick? Kolla. Ja. Va? Baken där då? Ja, jag vet. De är feta. Visste du det? Ja. Nej. Klart jag visste det. Det är klart. Kan du inte någon gång bara erkänna att du visste någonting? Men alltså, du satte ju upp quartz till ett block, det vet jag väl. Nu är vi 11. En ner så är du på 11 ju. Ja, jag vet. Men vi ser under oss. Men jag tror det var mellan 11 och 15, tror jag. Men alltså, här måste vi ha sängar sen. Jag har ingen säng längre. Alltså, skulle vi hitta... level. Jäklar vad levels man får av dem. Japp. Så levels är inga problem nu med nether alltså. Level 7. Ja, fan, jag trodde netherbricks var bra, men det var det inte.
levelar du? 15. Jag har ju dött mig. Okej. Okay. Men alltså det här, det kom. Vi springer tillbaka, utforskar. Vi måste ha sängar. Det här tar för lång tid alltså. Men vad händer om man har säng här då? Det, man kan spränga dem. Sprängs det mycket? Men sprängde du din då? Jag tog inte med mig någon. Jag glömde. Jag dog ju med. Och sen så glömde jag att ta med mig. Vi kan hämta sängar så ska vi visa. Okay. Du kan inte visa mig någonting för jag kan ge dig. Var sprang du? Jag är kvar. Jag dödade lite monster. Vart? Ja, men alltså vart? I hålet eller? Jävlar vad det låter. Det är något som tjuter här. Jag dog nästan. Minus, oh my god. Jag är på minus 20. 53, 21. Nej, vänta. Minus 20, 53, minus 20. Där är du. Vänta, höger. Okej. Har du två sängar nu? Nej, en. Men jag ska bara visa hur det funkar. Ja, men vi kommer ju farma massa sängar sen och paja mer. Men jag ska bara visa. Ah, så du var tillbaka och hämtade bara en säng? Ja, men alltså vi hade inte wool. Vi måste fixa wool. Jag hade ju en säng innan, men den ligger nu på botten. Den är nog uppbränd. Är vi på rätt här, eller? Japp. Okej, lägg ner sängen. Typ. Och sen lägger du dig i den. Alltså, fy fan vad taskigt. Nej, nu kommer ju alla hata dig. Nu kommer ju alla hata dig för detta. Alla har sagt det jämt. Visa Kevin sängen i Minecraft. Dina grejer ligger kvar dock. Vissa grejer, så du får skynda dig. Nej, fy fan vad taskigt. Lika taskigt som att fuska i byggtävling, ni jävel. Fuskar inte. Okej, vänta, ska jag stänga en elden här så att du inte... Ja, det där var så jävla taskigt alltså. Det där var ju så... Finns det många som skrattar nu, eller? Okej, lyssna nu. Lite av din armor finns kvar. Ja. Du får ta med vapen. Vänta. Jag håller på och... Ja, alltså nu det verkar inte finnas med... någon netherite dock. Nu går jag runt med stone sword. Nej, där hittar jag diamond. Okej, okay, här. Du har lite grejer här. Okej. Okay. Så gör man, Kebbe. Man lägger en säng och sen ställer man ett block framför sängen och sen lägger du dig och sover, okej? Okay? Det där var ju så oschysst. Ja, men det var ju kul ändå. Nej. Pajade sängen nu, eller? Ja. Man måste ha med sig massa sängar. Då kommer jag till dig nu, då. Men det är ju bara springa ner igen. Men hur hittar jag dit? Va? Jag kommer. Så jävla kul. Nej, fan. Jag kommer. Nej, det där var fan dagens. Fy fan vad de kommer garva. Det var inte kul. Det var skitkul. Okej, jag kommer. Jag är uppe i 30 minuter. Vi ska så avrunda denna videon. I kommande video sen så ska vi fixa massa sängar. Och bara jag får se vad det sprängdes då. Fy fan vad taskigt. Nej, men det var ju kul, erkänn då. Nej. Det var skitkul. Men jag fattar inte hur man ska kunna spränga utan att dö då. Man lägger en säng och sen så gör man så här framför sängen och sen lägger du dig. Så du dör inte? Nej, men du måste ha armor. Men spränger man för att det ska gå snabbare och farma? För att det ska gå sönder. Netherite sprängs inte. Man måste farma det. Aha. Så att då ser man det. Du behöver man ju massa liksom sängar sen då ju. Japp, då kan vi spränga en massa. Det kan vi göra ett kommande avsnitt när vi letar Netherite. Alltså YouTube, alltså alla måste tycka det här var kul. Varenda person. Ja, jag tror alla har sympati nu där ute. Nej, jag tror att alla garvade ihjäl sig. Jag tycker alla tycker synd om mig. Jag har redan dött typ så här 7 gånger och sen så dödade du mig också en ytterligare gång. Jag har liksom rensat hela vår bas på all material. Springer runt med lila byxor gör jag. Det finns massa. Kom nu så drar vi tillbaka. Vi har kollat igenom. Men heter det där Nether Fortress streamen? Eller är det eller YouTube? Eller är det någonting annat? För jag vet fan vad det är. Jag är tillbaka. Jag är bara på att tömma ett hål där så vi inte dör.
Nej, jävla kul det var. Oh my god. Inte kul. Det var skitkul. Och jag tror du dog med en netherite block. För jag såg det alltså vid de här grisarna. Nej, jag tror inte det. Jag tror det. Nej, jag tror inte det. All right. Vill du ha PvP eller? Ja, vill du köra det nu eller? Vi har kört 30 minuter nu, det är lite det vi brukar köra i våra avsnitt alltså. Oh my god. Kommentera hur många gånger Kebbe dog. Kommentera om det där var ett Nether Fortress eller vad det var för någonting. Så blir det nice alltså. Vad har vi nu kommande videor planerat? Vi ska leta Nether, vi ska bygga klart våran enchanting table, vi ska fixa klart våra farmer. Jag ska fixa klart mitt torn. Ja, det här jävla tornet alltså. Nej, vad hiss har pajats med. Ja, jag vet, jag vet. Ja, det är väl det. Och sen får ju alla andra kommentera vad alla ni som kollar kommentera vad ni vill se. I Let's Play och även i Creative. Eller så här random modes i Minecraft så vi kan släppa lite mer sånt alltså. Ja. Tumme upp, prenumerera, gilla videon om ni tyckte det var kul när Kebbe dog typ 17 gånger. Gör det, så ses vi. Följ mig här och följ våran kanal där och allt det där streamen. Eller YouTube. Varför säger jag streamen, Kebbe? Det är arbetsskada. Vi hörs allihopa. Ha det fint. Ha det gött. Hej, hej.